er allihopa. Joel här. Nu är jag här i Ljungfurt på Hörne. Och det är mycket snö här. Så här har vi mycket snö. Och så är det Holla. Och här var snö. Holla. Riktigt vinterland har vi fått. Titta. Och så har vi is här också. Ja. Vad tycker ni? Vad tycker ni? Så är det is här på bryggan. Holla. Ja. Så ser det ut. Ja. Så ser det ut. Holla. Så är solen här också. Solen här också. Ja. Wow. Så ser det ut. Här har vi isen. Holla. Någon som har slängt i en gran där. Ja, där har någon slängt i en gran. Oj, oj, oj. Har man sett så vad is det var. Wow. Har man sett vad is det var. Vad tycker ni om tränet? Träna. Visst är det vackert med vita träd? Ja. Kolla här. Wow. Så här ser det ut. Kolla. Allt är vitt. Wow. Så här ser det ut. Wow. Kolla. Ja, så ser det ut. Så ser det ut. Ja. Allt är snötäckt. Allt är snötäckt. Allt är is här med. Kolla här alltså. Kolla. Massa snö på buskarna här också. Oj, oj, oj. Bergen är också snötäckt. Ja. Så nu är det riktigt vinter här. Wow. Ja. Ja. Så ser det ut. Så ser det ut. Ja. Visst är det vackert? Det är riktigt vinterlandskap. Ja, hej då.